Arne Hägerfors och med mig finns Ankan Palmström. Och vi ser fram emot en tempoladdad och spännande match mellan Sverige och Österrike. Här kommer Daniel Alfredsson. Han stöter undan pucken till Lang. Lidström trycker ner honom. Skjuter pucken. Lang med pucken. Skjuter. Bra försvarsspel. Han täcker den pucken. Pucken omhändertagen av Österrike. Pucken slås in av Popp till Alfredsson. Han bröt den. Slår den snabbt till Lidström. Får iväg skottet. Nummer 31 räddade. Zetterberg. Får direkt skott. Är redo att släppa pucken. Kickningen går till Österrike. Melnik åker bakom mål. Stanje. Kul. Tar in pucken i anfallszon till Weinhandel. Klipper till den. Murray. Han missar kasten. Ta som hand av Sverige. Mitt framför mål. Till Forsberg. Och den här gången åker de offside. De gör sig redo för teckning. Teckningen går till Sverige. Till Holmström. Till Kopp. Nummer 21. Omhändertagen av Strålman. Över mittzon. Till Sundin. Slår till snabbt. Österrike har hand om pucken. Ulbricht. Fransén. Det är ett skott. Pang på. Här är Thomas Holmström. Holmström plockar upp den. Han bryter. Bryter blixtsnabbt från teckningscirkeln. Till Paulsson. Bryter pucken. Driver har tagit pucken. Han tar in pucken i mittzonen. Här kommer Mattias Ölund. Tallberg. Han gav bort pucken. Daniel Stig, nummer 31, räddade. Driver. Han är i anfallszon. Han slår in pucken längs sargen. Linjedomaren blåser för icing när pucken går över linjen. Tittningen går till Österrike. Melnik. Kul. Han är ett skott. Pang på. Till Daniel Sedin. En mot en. Ett handledsskott. Han missade. Omhändertagen. Av Stanje. Melnik. Sintziger. Dumpade in pucken. Till Paulsson. Pucken över den förlängda mållinjen. Det är icing. Pucken släpps snart. Tittningen går till Sverige. Uppplockad av Österrike. Till Forsberg. Här kommer Marcus Näslund. Den pucken stoppar dem. Uppfångad av Forsberg. Här kommer Peter Forsberg. Sista minuten. Indumpad av nummer 21. Murray. Till Weinhandel. Det är en mot en. Helt fri! Se hur snabbt han kommer ner på isen. Han utmanar motståndarna att skjuta mellan benen. Sen täpper han. Vilken projektiv! Det drar strax igång igen. 91. Vann teckningen. Mål!
Matchens första mål kommer här i den andra perioden. Hela matchen har lagen verkat spela för oavgjort ända tills nu. Ja, de var ju tvungna att bryta dödläget. Där ser du vilken. Vi sätter färg i offside. De gör sig redo för tekning. 91. Skjuter från långt ner i slottet. Domaren är redo att släppa pucken. Ström skjuter pucken. Han missar kassen. Här kommer Daniel Alfredsson. Direkt skott. Skott igen. Snygg plock av nummer 31. Här kommer Thomas Vanjek. Snabbt skott. Pang på rödbetan. Nummer 91. Schnicks. Höfttacklad. Här är Niklas Lidström. I mittzonen. Schnicks. Det är 2-1. Skott mot mål från höger. Till Alfredsson. Klipper till. Han måste vara den direkt. Ja, det vill inte. Han ligger under med 2 så här tidigt i andra perioden. Skjuter från höger. Till Alfredsson. Hangar på en projektil. Det stoppas också. Han stoppar det också. Här kommer ett skott till. Spelarna ställer upp sig och gör sig redo för tekning. Tekningen vanns av Sundin. Slår den snabbt. Mål! Det är 2-0. Sundin är stor och stark, men ändå inte i första hand en fysisk spelare. Men lita på att det är svårt att få stopp på 100 kilo Sundin när han bestämt sig för att gå på mål. Mål gjort av nummer 13, Antonin. En mot en. Fyrade av. Missade mål. Österrike hittar den. Lich. Tagen. Nummer 29. Har kontroll över pucken. Tacklar. Direkt skott. Obergabe. Nummer 21. Det är 2-1. Lich. På mål från höger. Strålman! Han tar med sig pucken in i mittzon. Och det är offside. Vi är klara för tekning. Tekningen går till Sverige. Här kommer Daniel Sedin! Nummer 31. Snuvar honom på den chansen. Murray. Slår till hårt. Han missar. Här är Henrik Sedin. Till Henrik Sedin. Den togs av Murray till Paulsson. Sintziger, han tar in pucken i anfallszon. Till Paulsson, han tar in pucken i anfallszon. Det räddas, det också. Här är Samuel Paulsson. Hårt skott från långt ner i slottet. Ett skott till. Han missade. Stanjek. Shorten. Han tar in pucken i mittzonen. Till Weinhandel. Suverän stötbrytning. Driver. En mot en. Han gör mål. Nu skiljer bara ett mållagen åt inför den andra perioden. Sverige släpper in ett mål och där rycker ledningen till bara ett enda mål. Fortfarande gott om tid kvar för det andra laget att komma tillbaka in i matchen. Georg Linton. Och av nummer 5. Melnik plockade upp den. Han river åt sig pucken. Nog till. De täcker den pucken. Den slinker inte förbi. Murray. Till Forsberg. Och de åker offside. Är redo att släppa pucken. Och tekningen vins av Sundin. Här kommer Thomas Holmström. Till Kopp. Strålman. Dra ner honom. Han tog hand om pucken. Skjuter från höger. Bakom målet. Obergauer. Men 21.
Ni fast tryckt Sverige. Snor åt sig den. Avvaktande utvisning. Blir avblåst för interference. Sverige ska försöka utnyttja utvisningen här. Vi har inte sett deras powerplay än ikväll, men vi vet att det kommer att bli några stycken. De har ju några riktigt skickliga spelare i första femman. Undanrensad av Ulri. De gör sig redo för teckning. Ulri. Till Zetterberg. Skjuter! Nummer 31 räddade. Här är Niklas Lidström. Till Alfredsson. Nu smäller det. Räddad av nummer 31. Och ett skott till. Han täcker det skottet. Kyl slår ut pucken ur zon. Den fångas upp av Kroman. Nummer 91. Och spelet är avblåst. Offside. Tekningen vanns av Sundit. Bra till. Rakt på mål. Pucken släpps snart. Tekningen går till Österrike. Strålman, nummer 29, Holmström, åker offside. Spelet stoppas. Melnik. Här kommer Mats Sundin. Det drar strax igång igen. Tekningen går till Sverige. Nummer 29 skjuter pucken. De gör sig redo för tekning. Avvaktande utvisning. Räddad av nummer 31. En räddning till. Till Sundin. Sjö från slottet. Sverige. Inga mål i powerplay än så länge. Till Zetterberg. Kopp blir utvisad för interference. Sverige får spela powerplay en gång till. De lyckades inte utnyttja sitt första powerplay. Vi får se hur det går den här gången. Åker runt kassen. Direkt skott. Skott kommer. Snack om att offra sig för laget. Han täcker det skottet. Domaren är redo att släppa pucken. Och tekningen vinns av Sundin. Slår till. En räddning till. Nummer 29. Till Fransén. Han tar pucken in i mittzonen. Snabbt skott mot mål. Han stoppar det också. Sundin. Beläggs skottet. Nummer 31. Stänger till. Spelarna ställer upp sig och gör sig redo för teckning. Och som han av Österrike. Rensat och klart av Stanje. Vanje slår in pucken. Till Alfredsson. Snappas upp av Sverige. Här kommer Niklas Lidström. Sverige, inga mål ännu på två powerplay. Till Vanje. Till Kopp. Lundqvist räddade med benet. Skjuter, pang på rödbetta. Här är Henrik Zetterberg. Han stoppar det också. Vanje. Driver. Han tar in pucken i anfallszon. Han slog in pucken. Till Näslund. Skjuter pucken. Ulbrich in bakom mål. Nummer 31 stänger igen bakom målet. Vi är klara för teckning. Henrik Sedin vinner teckningen. Paulsson har fritt läge mitt framför mål. Schnicks. Pop till Vanni. Kryttet till från kanten. Tagen av Österrike. En räddning till. Ja, den där räddningen. Den kan mycket, mycket väl avgöra hela matchen. Schnicks. Direkt skott. Nummer 29 tar över. Schnicks.
Karlsson. In med pucken över blå linjen in i anfallszon. Till Kopp. Utslag Sverige. Nu med den. Till Näslund. Skjuter. Ulbrink med pucken. Är redo att släppa pucken. Tekningen togs om hand av Driver. Hallberger. Mosas. Kronman. Han gör mål. Kvitterat. Det lutar åt förlängning i den här matchen. Sverige kunde inte hålla motståndarna ifrån sig. Ställningen är lika. De måste frälsa laget och det behöver inte vara en superstjärna. Även om det är det de har betalt för. Skjuter. Murray. Till Ölund. Hagen av Sverige skjuter pucken. Bakom målet. Driver. Han tar med sig pucken in i mittzon. Till Forsberg får den. Helt fri. De gör sig redo för tekning. Tekningen togs om hand av Sundin. Mitt framför mål. Skjuter en gång till. Missar Holmström. Han får loss pucken. Tas om hand av Österrike. Pucken in i anfallszon. Och så avslutas ännu ett kapitel i den fantastiska hockeyhistorien. De grejar.